Här ska jag lära dig lika med, eller likhetstecknet som det heter. Det här tecknet. Du kan jämföra likhetstecknet med en gunga. När ingen sitter på den så är den i balans. Det är alltså en helt rak gunga. Det är alltså lika mycket luft på båda sidorna. Där är lika mycket som där. Om jag jämför det i matematiken, addition, kommer du ihåg vad det var? Det är ju plus. Då ser du att 5 plus 5 är lika med 10 har jag skrivit. Jag har 10 på den sidan och jag måste ha 10 på den sidan då. Ja, och 5 plus 5 är ju lika mycket. Det är ju 10 där och 10 där. 3 plus 5, ja. Jag ökar 5, jag har 3 från början och ökar 5. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, 8 där och 8 där, det stämmer ju. Det är lika mycket på båda sidorna. 6 plus 1, jag har 6, ökar med 1. Alltså blir det 7 och det står 7 här, det är ju helt rätt. Subtraktion, minus. Det är samma sak. Likamedstecknet betyder att det ska vara lika mycket där som det ska vara där. Har du 9 och tar bort 1, då blir det 8. Då har du 8 där och 8 där. Du har 8, du tar bort 6. Du har 2 kvar. Så lika med 2. 8 minus 6 är lika med 2. Har du 9 minus 5. Du tar bort 5 från 9. Du får 4 kvar. 4 där och 4 där. Jag säger alltså att talen är i balans. Det är lika mycket på båda sidorna. Om du tänker din gungbräda där. Ja, men ibland så är ju gungbrädan inte alls i balans. Du ser ju här att det är mer på den sidan än på den sidan. Är det mer på en sida så kommer den sidan av gungbrädan som det är mest på. Alltså den som är tyngst att vara mot marken. Tänk att du gungar med en vuxen. Då sitter den vuxna här. Därför att den väger ju mer än du. Du är ju lättare än den. Men då är det inte lika mycket på båda sidor. Då ser det ut så här. Inte lika med. Men vi ska koncentrera oss på lika medstecknet. För ibland kan det här kännas lite klurigt. Hur ska jag tänka? Jo, tal kan alltså skrivas på olika sätt. Och därför behöver du kunna likhetstecknet och vad det betyder. Det ser ju ut så här. Ta ett enkelt tal, 5 plus 4. Och så står det lika med 9. 9 är där och jag vet att 5 plus 4 är 9. Det talet skulle jag kunna bryta ner, alltså skriva på olika sätt för att det ska bli tydligt för dig. Om jag skriver 5 plus någonting är lika med 9. Om jag tittar på det här talet ovanför så ser jag att jaha, här ska det ju vara en 4. För 5 plus 4, det är ju 9. Då blir det 9 och 9. Och det är det lika med tecknet betyder. Jag skulle också kunna skriva någonting plus 4 är lika med 9. Jag kan mitt lika med tecken. Jag ser att det har 9 där. Då kan jag ju faktiskt räkna ut. Det ska bli 9 där också, det vet jag. Och då ska jag alltså lägga till så mycket så att det blir 9 på den sidan, en femma. Jag skulle kunna göra så här. För egentligen är det här talet och det här talet precis likadant. För jag kan mitt lika med tecknet så det spelar ingen roll vart i talet det står. 9 är lika mycket som 4 plus någonting. Hur mycket behöver jag lägga till på 4? Jo, fortfarande en femma. Jag skulle också kunna skriva så här.
9 är lika med någonting plus 5. Ja, det är ju min 4 som saknas. För vet jag vad likamedstecknet betyder? Att det ska vara lika mycket där som det är här. Då vet jag att jag behöver lägga till 4 för att det ska bli 9 där. Och när du räknar på din diamantdiagnos, AG1, så är det ju sådana här tal du möter. Du har 4 plus 2 är lika med någonting. Ja, jag vet vad likamedstecknet betyder. Och jag kan räkna ut att 4 plus 2, det är 6. Då vet jag, där tog den, att det ska stå 6 där. Om jag tar minus, 7 minus 2 är lika med någonting. Jag har 7, tar bort 2. Jag har 5 kvar. Om det står 5 där, då är det 5 där. Här ser du, har de gjort lite annorlunda. Men det är fortfarande så, jag kan mitt likamedstecken. Och jag ser att det ska bli 9. 4 plus någonting ska bli 9. Ja, men det är ju det talet vi har hållit på med och räknat. 4 plus 5 är ju 9. Då är det 9 där och 9 där. Då är talet i balans. Jag kan också, då kan jag också göra precis som jag visade dig tidigare. Du har likamedstecknet där. Du har ett tal där. Och du har en räknekedja här. 9 är lika med 3 plus någonting. Jag vet alltså att det här ska bli 9, för det ser jag här. 3 plus någonting. Hur mycket ska det vara då? Just det, 6 ska det ju naturligtvis vara. För 3 plus 6 är 9. Och det står 9 där. Ja, ibland kan man ha det ännu lite klurigare. Hur ska jag tänka? För tänk om du fick det här talet. 5 plus 4 är lika med 1 plus någonting. Ja, men det är ju inte så klurigt när du kan lika med. För då vet jag, nu kan jag titta här. Ja, jag kan ju faktiskt lätt räkna ut 5 plus 4. För 5 plus 4, ja men det har vi ju pratat om. Det är ju lika mycket som 9. Då är det 9 där och 9 där. Så jag vet alltså att här står det ju 9. Då förstår jag att här ska det också vara 9. 1 plus någonting blir 9. Ja, just det. Det är ju 8. Så egentligen står det ju så här. 5 plus 4 är lika med 1 plus 8. För där blir det 9. Och där blir det 9. För den sakerna kan du räkna ut när det står lika med.